Nu ska vi återigen få njuta av dans och den här gången så är det serbisk folkdans framförd av dansare från Serbiska kulturföreningen. Jag tror även ni har en fanclub med er. Ja. Serbiska kulturföreningen har sin verksamhet i Ronna och har ungefär 500 medlemmar. Verksamheten består av folkdans och kör för alla åldrar och på olika nivåer. Och min bild av Serbiska kulturföreningen är att man också har en väldigt viktig social betydelse för många människor oavsett om man deltar i sången och dansen eller inte. Så det är en stor ära för mig att få välkomna upp på scen. Ska jag flytta mig här så ni syns? Serbiska kulturföreningens dansgrupp. För det är en barngrupp, men ni är väl nästan ungdomar va? 7-14 år ungefär. Och det under ledning av Igor Boksan. Varsågoda.
Wow! Stort tack till Serbiska kulturföreningens dansgäng i 7-14 års åldern. Otroligt imponerande. Vilket fotarbete, vad snabba det var.